här startar vår tur i Blåsut. Här har vi Dalaborgsparken. Här har vi kommit till Katrinetals kyrkogård. Den har även en minneslund som vi senare kommer att se. På 80-talet hade man planer på att sätta in karp i de här dammarna för att hålla rent från sjögräs. Jag vet inte om de planerna genomfördes. Nu har vi kommit till minneslunden på Katrinetals kyrkogård. Nu på senare tid har de utvecklat minneslunden genom att bygga tre skeppssättningar för en plats att sätta ner. I den här byggnaden låg en kiosk på 80-talet som heter Skärbergs, och den öppnade säkert på 50-talet någon gång. Men efter den tiden så har det legat en pizzeria där, och som är nu någon thai-massage. Här har vi en ny modernitet som Vänersborgs kommun hittat på och satt upp, en spontan idrottsplats. I bakgrunden ser ni också en minnessten från
sista duellen i Sverige. Och här har vi då minnesstenen om den sista duellen. Nu har vi kommit till blåsutvarvet. Där länge många blåsutare upp sin båt för vinterförvaring och för refit på våren. Nu har vi kommit till Kasenvallen, eller Kasenplan. Här håller man varje år i sista april. Välkommen till våren och valborgsmässoafton. Och man is, lägger is på vintern. Nu har vi kommit till Blåsutbacken, som var den gamla infarten till Blåsut. Och ovanför backen finns en minnesmärke över hästarna som togs över backen. Nu har vi kommit till Gaddes brygga och på till vänster här borta ligger Punschdalen där man ofta lekte med snow racers och pulkor och så på 80-talet. Och där fanns även en badplats som kallas Tösebadet.